Tjena du. Howdy. Nu är vi på väg, följer vi Torbjörn här ner till Ray Studios. Om man tur så kan man se en råtta i bakgrunden där. Men gud, det är så gött ute där. Into the lair. Här ska det alltså göras rockhistoria och magi under några dagar. Jag fick vi flömsa i snö här. Ja, tänk vad lång tid det har tagit att börja med andra skivan. Men nu är det snart Dax. Here we go. Här har vi balls. Är du sugen, Tobbe? Ja, som fasiken. Laddad. Så in i helvete. Det är bara knäppa på rullbanden. Hej. Hyr in en trummis. Mm. Rullar. Shoot. Rullar. Shoot, man. Shoot. Välkommen till dag 2. Videovlogg. Idag ska vi dunkas sista 5. Sista 5. Sista. Fast det kanske blir några till också. Det ska vi se här. Jo. Det var något som saknades ändå. Känns liksom lite obekvämt utan... Janne, vad skulle du tycka om lite ölsmak på micken? Nej, men det är som sagt dag 2 igår. Dag fin. Idag igår funkar det kanonbra, 6 låtar. Ska vi se om det går lika bra nu då? Eller om vi ska hyra in någon? Det är löst. Hörs. Hej. Hallå, ladies and gentlemen. Nu är vi ute på vift, Torbjörn och jag. Eller vad ska du göra för någonting roligt? Vi ska gå och köpa lite någon gott på kiosken här. Få lite break. Jag får blåsa på tummen. Och... Blåsa på tummen. Lite synd om ännu. Mm. Nu går vi. Hej, hej, hej. Läget. Nu är det ju nästan klar för idag faktiskt. Det känns så. Dag 2, trumsession. Nu har vi satt 5 låtar. Nu ska vi faktiskt ta och spela in en bonuslåt ska vi faktiskt ta och göra på en gång. Och sen ska vi faktiskt höra och häpna skriva en till låt tänkte vi göra. Det är 11 är alldeles för lite på en skiva så jag tänkte 12 måste vi minst ha. Eller hur? Max 12, minst 11. Ja ja. Men peace out from the Angelino camp. Häppa er. Alla låtar är klara. Imorgon ska vi gå in på eventuella bonusspår och höra och häpna. Vi ska försöka skriva en extra låt till skivan. Känns det bra, Torbjörn? Känns mycket bra. Fan, du har varit duktig idag tycker jag. Vill du säga något till våra fans? Jag vet inte om vi har några fans, men de tittar på den här i alla fall. Och till dig vill jag säga att... Du? Det fanns lite skvätt kvar här. Skål kanske. Det känns jävligt bra. Det kommer bli jättebra känns det som. Skål. Torbjörn! Nu är vi faktiskt klara med hela... Det var till och med en bonuslåt. Eller 2. Det känns väl fint? Det känns bra. Nu är vi klara för... Nu ska vi köra ner lite låtar och gå hem och lyssna. Och lyssna och lyssna. Och så gör vi om allting imorgon. Tell you what I feel.
isn't going on too long.